I matematiken så finns det ett stort antal sätt att räkna, alltså små räknetrick och matematiska redskap. I de olika mattekurserna så lär vi oss olika såna här matematiska redskap och räknetrick. Och idag ska vi titta på ett som heter partialbråksuppdelning. När man ska hitta primitiv funktion, så det där kan lätt ställa till bekymmer. Ibland så är det väldigt, väldigt svårt att hitta primitiva funktioner. När man då ska jaga primitiva funktioner, så ett trick man då kan använda ibland, som ibland fungerar, det är att om man har ett bråk, om man försöker skriva om det här bråket som en summa av två bråk, så kan det faktiskt bli lite lättare. Det är inte alltid, men det är i alla fall ett trick vi kan ta till och testa. Och för att fräscha upp våra algebraiska regler så har jag skrivit ner den här. Att när vi då har ett bråk, när vi ska skriva det här som två bråk, så måste man då skriva så här. A plus B genom CD. Så kan man skriva det som A genom C plus D plus B C plus D. Så, ett litet räknetrick som kan vara användbart ibland, det är följande. Om man nu inte har så att vi kan skriva som A plus B, kanske bara står A här uppe. Men då kan man faktiskt lägga till en faktor här. A plus D. Förutsatt att vi drar bort D igen. D minus D, det är ju noll. Vi kan alltid lägga till en nolla. Addera en nolla, det förändrar ingenting. Och sen så kan vi ju skriva det som A plus D genom C plus D. Och sen D minus då förstås D genom C plus D. Det kan hända att det här bråket, de här två bråkena, är lättare att hitta primitiv funktion till än det ursprungliga. Så vi ska se ett litet exempel på när ett problem som kan lösas med partialbråksuppdelning. Så vi ska beräkna då integralen från 0 till 1 av 2x2 genom x plus 5 dx. Genom att först partialbråksuppdela kvoten och sen räkna ut integralen. Så jag gör partialbråksuppdelningen för sig här. Så 2x2 genom x plus 5. Vi ska partialbråksuppdela det här. Jag väljer att ta den här tvåan. Jag sätter den utanför här så jag blir av med den. För den kommer inte hjälpa oss någonting. Så skriver jag då som 2, istället för 2x kvadrat genom x plus 5, så skriver jag som 2 gånger x kvadrat genom x plus 5. Jag tar och skriver x2 minus 25 plus 25. Jag lägger till en nolla här. Minus 25 plus 25, det är 0. Och så får jag x plus 5. Och 2 är kvar här utanför förstås. Så. Och här, så nu partialbråksuppdelar jag den här kvoten. Så jag tar det här genom det där och det där genom det där. Så vi ser det här. Jag tog de första två termerna här uppe. X2 minus 25 delat med x plus 5. Plus 25 genom x plus 5. Så jag tar tillbaka den här räkneregeln som jag visade tidigare. Där har vi den. Så ser vi här A plus B, C plus D. Vi ser här C plus D finns nämnaren hela tiden här. Så jag har tagit A för sig, B för sig. Det är exakt det jag har gjort här. Här har vi A. Där har vi B. Där har vi A. Där har vi B. Nämnaren är densamma på båda sidorna. För båda kvoterna här.
Så. Och har man nu ett litet öga för matematisk symmetri så ser man att den här kan vi faktorisera. X kvadrat minus 25. Då får vi x kvadrat minus 25. Då kan jag skriva den som x plus 5, x minus 5. Och här kan jag förkorta. Så jag får, kvar blir x minus 5 här när jag förkortat bort de där två. Och den här kvoten kan jag inte göra mycket med just nu, utan den får stå kvar där som den står. Så där. Men nu ska vi se här att det där är inte så svårt att hitta primitiv funktion till det där. Så nu har jag gjort partialbråksuppdelningen. Nu ska jag räkna ut integralen här. Så att det var den här integralen som jag ska räkna ut. Och sen ska jag då göra det, så har jag partialbråksuppdelat. Så jag kan alltså skriva om den här funktionen på det här sättet. Det är bara två sätt att skriva exakt samma sak. Den här tvåan är en faktor. Jag tar gärna den utanför. Så jag flyttar ut faktorn här. Så den hamnar utanför integraltecknet. Och så får jag x här. X minus 5 ska det stå där. X minus 5 plus 25 genom x plus 5. Och så tar jag, nu ska jag då, måste jag hitta primitiv funktion här. Så här har jag ju en summa av tre termer. Jag hittar primitiv funktion till var och en av dem för sig. X blir x2 genom 2. Minus 5, ja, primitiv funktion, minus 5x. Och ska jag hitta primitiv funktion till den här, och den primitiva funktionen är 25 ln x plus 5. Om ni deriverar den här, när man deriverar vid den primitiva funktionen måste vi få tillbaka funktionen. Så deriverar vi den här så får vi den, det ser vi här, 25 är en faktor, en konstant, den följer med och den finns där. Och sen som jag deriverar det här uttrycket ln x plus 5 blir 1 genom x plus 5. Och den inre derivatan här blir ju 1. Så den kommer inte ställa till det för oss. Så. Men då går vi vidare här. Så får vi se. Vi har... Nu har jag då hittat min primitiva funktion. Och... nu sätter jag då in mina gränsvärden här, mina värden. Och jag sätter först in 1 i den här funktionen. 1 genom 2, 1 kvadrat genom 2, minus 5 gånger 1, plus 25 gånger ln 1 plus 5. Sådär. Sen ska jag ta minus och så sätter jag in det andra gränsvärdet. Notera här, jag måste ha en parentes. Så jag ska ta minus hela det här uttrycket. Jag sätter in 0. 0, 0 i kvadrat genom 2. Minus 5 gånger 0 plus 25 ln 0 plus 5. Så, då... Nu är det bara lite räkneövning kvar. Så att jag får ju då faktor 2 fortfarande, den är utanför här. En halv minus 5 plus 25 ln 6 minus 25 ln 5. Jag tar och multiplicerar in tvåan här. Och jag får då
1, 2 och en halv, 1, minus 10, plus 50 ln 6 minus 50 ln 5. Och 1 minus 10, det är minus 9. Plus 50 ln 6 minus ln 5. Ln 6 minus ln 5, ja, då har vi en räkneregel för logaritmer här som den som har gott minne kommer ihåg. Och då vet man att när man har två logaritmer minus varandra så kan man skriva så ln a minus ln b kan skrivas som ln a genom b. Så att det här blir alltså samma sak som minus 9 plus 50 gånger ln 6 delat med 5. Och sådär. Bättre än så kan vi inte lösa det här. Vi är klara.